Välkomna till Årets Kock 2016. Äntligen är vi framme vid dagen D, Le Grand Final. Jimmy har varit med i semifinal i Årets Kock 2012 och semifinal 2013. Väldigt gott riv måste jag säga. Det är en väldigt mild och fin smak. Jättegott. Fantastiskt vacker. Hur ett huvud av rotceller kan vara så fin. Vinnaren av Gastronomiska akademins mejerimedalj i guld. Jimmy Eriksson! Ditt år som Årets Kock 2016, det börjar nu. Nej, det är obeskrivligt alltså. Det är... Den här adrenalinpushen nu, det är helt magiskt. Det går inte att beskriva.